Alla som åker bil ska använda bilbälte. Både den som kör och de som sitter i framsätet eller i baksätet. Den som kör bilen är ansvarig för att alla under 15 år använder bälte. Bältet ska sitta nära kroppen, över bröstet och ner mot låren. Om bältet sitter fel, till exempel under armen, ger det dåligt skydd om man krockar. Om du krockar och inte har bälte kan du skada dig. Bilbälte räddar liv.